Janssen arbetar väldigt aktivt för att nå ut till rätt patientgrupper med våra kliniska prövningar. Ett exempel är sociala medier, exempelvis Facebook, där vi kan annonsera inom vissa Facebookgrupper för att attrahera individer till våra studier. Vi arbetar mycket med våra traditionella kanaler som att vi samarbetar med patientorganisationer. Vi gör annonser i tryckt press men också via sociala medier, exempelvis Facebookgrupper. Men ibland räcker inte det. Vi når inte hela vägen. Och då finns det ju andra länder som eventuellt använder sig av Google AdWords. Ett sätt att nå patienter på ett väldigt effektivt och bra sätt. Tyvärr är inte den möjligheten tillgänglig här i Sverige, men kanske i framtiden och det kan vara ett tillskott. Ja, det sker med hjälp av den behandlande läkaren. Varje klinisk prövning har ett speciellt kriterie för vilken patient som kan vara lämplig för en klinisk prövning. Så den behandlande läkaren diskuterar med patienten och informerar den om prövningen, studien och om behandlingen. Och när patienten är väl informerad så får patienten lämna sitt muntliga och skriftliga samtycke att vara med i studien. Jag tänker på olika incitament. För en patient att vara med i en klinisk prövning så innebär det att patienten kommer få vara med om väldigt ofta och noggranna undersökningar som kommer möjliggöra att patienten får ökad kunskap om sin sjukdom och om behandlingar. Ett annat incitament är ju faktiskt det att patienten är med och bidrar till att föra forskningen framåt och eventuellt bidrar till en bättre hälso- och sjukvård i framtiden.